Okay, theta put 3 can all be, storer, or you told minus 4x, br, nio minus 3x. Skriva förenklade uttryck som visar a addera med b, summan a och b. Så har vi a, börjar med den, summan. A är ju 12 minus 4x. Jag grupperar där, därför att det är ju a. Addera med 9, så drar jag med 3x. Jag grupperar det också. Ni kan se sen när b och c. Okay. När jag går igenom b och c ser ni sen varför är det viktigt. Då har vi det är positivt före, så vi kan bara ta bort igen parenteserna. Det är lite onödigt, säger man. Men det är viktigt senare. Så har vi ju 12 addera med 9. Samlar de koefficienterna, eller konstanterna, förlåt. Sen samlar vi de x-termerna. Så har vi 4x. Så tar vi med 4x minus 3x. Så har vi 19. Nej, inte det. 21 ska man säga. Så tar vi med 7x. Och i det, vilket värde för uttrycket då x är lika med 2, det kan vi göra direkt. Här är din och då. Så har vi 21, så tar vi med 7 multiplicerar med 2. Så har vi 21, så tar vi med 14. Och det är ju 7. För vi där. Ska vi titta på b nu då. B ska det vara differensen a och b. Okej. Så a grupperar jag fortfarande. 12 så tar jag 4x. Och sen b grupperar jag fortfarande. 9 så tar jag 3x. Okej. Jag ska förklara här nere på sidan om här. Det är många som inte grupperar, därför att då skriver de bara så här 12 minus 4x subtraherar med 9 minus 3x. Som blir fel, helt fel. Det funkar med a, därför att vi pratar bara om summan. Men om man pratar med differensen, det kommer aldrig att funka. Så gör aldrig med den här. Inte den här. Jag kryssar så. Gruppera dem. Istället. Därför att vi pratar om a minus b. Och det här är ju hela a. Och den här är ju hela b. Okej. Då när man är klart med den. Så den är positiv före. Så kan man bara ta bort parentesen. Men den här kan ni inte göra. Ni måste ändra tecken. Så. Då har vi 12 subtraherar med 9. Och sen vi har negativ 4x och därmed 3x. Samlar de konstanterna och de som är x-termerna. Så har vi 3. Så det här med x. Om ni har gjort på det här sättet, den här. Då får ni en annan. Det får ni en annan. Så får ni 12. Så det här med 9 och sen ni negativ 4x, så tar jag med 3x. Så får ni istället negativ 7x då. Som är fel. Okej. Så tar vi c. Vad är det? Tvärtom nu då, så har vi 9, så tar jag med 3x. Grupperar jag igen. Så tar jag med 12. Så tar jag med 4x inom parentes. Då har jag 9, så tar jag med 3x. Så tar jag med 12. Addera med 4x. Samlar vi de som är utan x, alltså konstanterna, så 9 sätter jag med 12, sätter jag med 3x, addera med 4x. Då har vi negativ 3, addera med x. Eller har vi x, sätter jag med 3. Inga problem, båda är rätta.